Tjena, välkommen till Övrigt Lösning Svenska Ölkanalen. Min kompadre kom ner med bärs. Som tur jag har. Vad har vi då? Ja, det ser ni själva. Det är Captain Lawrence. Om den är ny, det vet jag inte. Men den är... den kanske är jättegammal. Men för mig är den ny. Och den är ny här omgång på bolaget, kan man säga. Hop Commander IPA, India Pale Ale. 6,5%. Our flagship IPA is a tribute to the ingenuity, creativity and hard work of hop farmers. Bra. 65 IBU. IBA brewed with Bravo, Sentinel and Citra hops. Ja. Sen har jag läst vad bolaget har skrivit här. Jag tror att den här kommer falla mig på läppen. Och där jag... Captain Lawrence brukar vara jävligt stabil och bra öl faktiskt. Men flugjävel, ska du dö ditt jävla CP-fitt ner fans kuk? Ja, men vad fan, måste det sätta sig på armen 95 gånger? Fans flugjävel! Ja. Flugan Rico F-hål. Ja, men vad i helvete? Hur svårt ska det vara? Är den... Varför anser att den tiden på jul? Jag vet inte. Ja, men vad i helvete? Ja, nej, det var... Ja, men det kan dra åt helvete. Ja, vackert är det. Kom du buffande? Där bolaget säger vad jag försökte säga när den här jävla Hitlerflugan kom. Så humlaromatisk smak med tåglagring. Nu säger jag det igen. Påtaglig bäska inslag av apelsinsaccharol, persika, talba, färska och grapefruit och mango. Av utom av den så tror jag att jag tycker om den. 27 spänn kostar den. Vi doftar. Lite sötare doft än jag trodde, om jag ska vara ärlig. Mora, gå ut. Nu räcker det. Det är bra. Jag kör. Jag tror att den är rundare än jag trodde. Hej. Djävla på mig. Du är då fin, men du djävlar för mycket på mig. Doften var rundare än jag trodde, men när jag dricker så är den så som jag förväntade mig faktiskt. Den är väldigt bäsk och fin. När jag läste humlaromatisk, påtaglig bäska, talbar, grapefrukt, då blev jag glad. För de har ju den här, vad heter den, effortless med grapefrukt och grejer. Den är riktigt bra. Här är den här påtagliga bäskan. Den älskar ju jag, så är det. Den är ju grapig också i... Ja, det är det. Det är det. Ja, jag gillar ju det här. Det var precis vad jag förväntade mig faktiskt. Antiappsnittet 367, rate beer 357, 85 stil, 87 overall. Jag tycker den är bra, är jättebra. Jag kommer sätta ett högt betyg. Petsson kommer säga att den är lite för bäst. Han kommer sätta lite lägre än mig idag. Nej, bäst gillar jag ju. Ja, jag tror att du kommer sätta lite lägre än mig ändå, för jag tycker ja. Den här är skitgod och vi kan inte sätta topp på den, för riktigt så är det inte, men vi är fan där och snuffar. Ja, jag gillar den här som fan. Kan sätta 4,5? Är det... Nej, inte riktigt. 4,25 kan jag sätta, det kan jag göra, absolut. Jag tycker den här är jävligt grym. Jag förstår om den inte lirar riktigt med alla, men det här är precis min typ favo. Favosmak i den här stilen. Så att så är det. 4,25. Petsson säger... Ja, men jag är där uppe också. Ja. 4. 4,25. Ja. 4. 4. Ja, men då är det så. Fan. Ja, jättebra. Sådär. Ja, tack Captain Lawrence. Bra fucking jävla jobbat. Tjena.